Välkomna till Handelskammarens nya serie Nyfiken på framtiden, där vi träffar människor som är med och påverkar framtiden. Det är naturligtvis spännande tider vi lever i, och det finns anledning att titta på vad som sker just nu, men det finns ännu större anledning att titta på framtiden. Därför så har vi satt igång den här serien där vi, som vi kallar Nyfiken på framtiden, och där vi då tar pulsen på de som har möjlighet att påverka den. Vår första gäst idag, det är Niklas Jonasson på Getinge Sterilization. Mm. Välkommen hit. Tack så mycket, Stefan. Tack. Vi kanske ska börja med att berätta, vem är du egentligen? Ja, vem är jag? Jag beskrivs ju som Skånepågen. Ju. Det kan man höra. Det kan man höra, va? Och jag har ju egentligen ett verksamt liv sedan drygt 20 år tillbaka i sydsvenska näringslivet. Mm. Jobbat för företag i olika branscher. Faktiskt startade min karriär på ett välkänt företag som heter Perstorp. Perstorp AB, Perstorp Specialkemi. Och egentligen alla de företag jag jobbat med nu när jag tänkte efter har ju varit med och gjort en skillnad i den här krisen. Och Perstorp läste jag ett exempel om idag. Hur de har ställt om sin produktion och tillverkar handsprit. Och väldigt förmånligt. Så det är jag ju stolt för. Så där har de ju varit med och gjort skillnad. Sen efter Perstorp så har jag egentligen huvuddelen av min karriär kanske då på Gambro i Lund, där jag jobbat inom supply chain produktion och sitechef och varit runt i olika länder och haft möjligheten att jobba igenom med olika tjänster. Så att 2017, och då var ju under perioden när Baxter ägde Gambro, köpte ut Gambro 2013 från EQT. Så jag var med på Baxter i 4 år. Väldigt spännande. Amerikanskt företag, stort medtechbolag med säte i Chicago. Var 4 år platschef i Lund, en stor utvecklings- och produktionssajt inom Baxter. Också gjort skillnad under den här krisen, för där tillverkar man nämligen dialysmaskinen som är till för intensivvård. Så den maskinen tillverkas i Lund, så har man också varit med. Så när man nu tittar på tv så känner man igen det, man ser maskinen, och det är klart en stolthet. Och nu allra senast då från 2017 så jobbar jag på Getinge. På Getinge, VD för Getinge Sterilisation uppe i Getinge i Halland. Mm. Och också ansvarig för supply chain och produktion inom affärsområdet Life Science. Och ni omsätter 3 miljarder? Affärsområdet omsätter 3 miljarder. Hela Getinge omsätter 27 miljarder. Så vi är ju det minsta affärsområdet, men vi växer väldigt snabbt. Vi ska komma tillbaka till Getinge, men Niklas, vem är du när du inte jobbar då? Nej, vad gör inte du? Jobbar, vilket är väldigt mycket jobb kan jag säga, så har jag min familj och mina två döttrar, väldigt duktiga döttrar som jag är stolt över att de läser inom naturvetenskapliga området, båda två. Mm. Stora förhoppningar på dem, och så har jag min fru. Och så har jag en väldigt söt hund som heter Polly, som är en bichon havanais, som säkert passar min image ganska bra, tror jag. Och sen spelar jag mycket golf nyligen, har satt igång med det också. Det tar ju tid ju, när jag väl kommer ut. Och sen har jag möjligheten nu att vara mycket mer uppe i Båstad, som är ett favoritställe för hela familjen. I och med att jag jobbar i Getinge, reser inte så mycket nu längre, så att då utgår jag från Båstad faktiskt. Så jag hittat dit. Du, om jag hade frågat dina medarbetare att de skulle beskriva dig, vad hade de sagt om dig då? Hade de tagit hunden som utgångspunkt, eller hade de börjat någon annan? Nej, det kan de också raljera över, i sig hunden, när de har sett bilder och liknande med mig i hunden. Men det är väl egentligen att jag är ju, kan ju uppleva som ganska krävande. Ju. Jag är väldigt nyfiken, ifrågasättande. Jag tycker ju om att jag har ju mycket, men stora delar av bakgrunden ligger ju inom produktion och supply chain. Och jag är ju liksom frälst i det här med lean till exempel. Mm. Och det gör ju att man hela tiden kan ju upplevas ganska jobbigt. Man hela tiden strävar mot att saker och ting kan bli bättre. Utifrån att det vi jobbar, sättet vi jobbar idag, är det minst bra sättet, och vi kan alltid bli bättre. Och det kan ju klart upplevas lite krävande. Men jag gillar att delegera, jag gillar att se människor utvecklas. Mm. Och försöker vara väldigt nära min organisation. Mm. Så att, Så när nu corona slog till, vad hände på Getinge då? Ja, det hände ju lite olika saker. Egentligen kan man väl säga att det ser lite olika ut i olika delar av Getinge. Mm. Vi har ju 3 affärsområden. Jag skulle säga det ena affärsområdet som är akut. De upplevde ju en extrem orderingång. Mm. Om man tittar på respiratorer och ECMO-utrustning för
hjärt-lung. Så de såg ju en extrem orderingång helt plötsligt, speciellt från Asien och också från Europa. Jag tror alla har läst om det i tidningarna. Det, ingen kan undvika liksom behovet av respiratorer. Och det är ju vår Solna-fabrik som tillverkar dem. Och från att ha förra året tillverkat 10 000 så under detta år ska de tillverka 26 000. Och det är ju egentligen bara en bråkdel av allt som behövs ju, om man tittar på det totala behovet. Ju. Så att de upplever ju en extrem aktiv period uppe i Solna just nu. De har ju folk inlånade från Scania som jobbar till exempel, har man ju också hört om. Och väldigt positivt samarbete kring det, de grupperna. Det var en spännande sak. Berätta mer om det där, för det läser vi mycket om i tidningarna. Och det uppmärksammas internationellt också, vet jag. Nej, men i samband med just att det här behovet kom in och att det var sånt tryck på respiratorer i media och allting, så klart att väldigt många företag var i en helt annan situation. Att de var tvungna att rampa ner sin produktion. Det är klart att då blir det ju människor över. Och alla vill ju på något sätt vara med och hjälpa. Det här är ju livsavgörande utrustning. Och det kan ju påverka en direkt eller familjen. Liksom. Och det är klart att då vill man ju ställa upp och hjälpa till. Så det var ju väldigt mycket företag som faktiskt har sträckt ut en hand. Kan vi hjälpa er på Getinge i någon form? Det är inte bara Scania. Det finns många andra företag också. Jag har själv fått förfrågningar från min tidigare arbetsgivare, hur kan vi hjälpa till på Getinge? Är det någonting ni behöver? Kan vi hjälpa till kring vårt leverantörsnätverk? Kan vi bistå med teknisk kompetens eller personal liknande? Så det är väldigt positivt. Jag vet att uppe i Solna har haft mycket att göra med att bara ta in alla de här erbjudandena och hantera dem. Liksom. Så nu är man på bra gång och rampa upp produktionen. Nu har vi levt i den här pandemin nu i 2 månader lite drygt. Ja. Och har det blivit vardag, eller hur ser det ut idag jämfört med när det började? Nej, men det är ju klart att det glider mer och mer in att man vänjer sig vid att jobba på distans. Ju har folk sittande hemmakontor och när man går i matsalen så ska man hålla avstånd till varannan stol är liksom blockerad med tejp och liksom all mat är paketerad. Helt plötsligt kommer man in i att detta är en vardag. Liksom. Så det är klart att någonstans så glider vi ju sakta ligga in i ett. Och det går ganska fort. Liksom. Vi jobbar mycket mer med möte via Teams eller Skype. Hur länge kan man hålla på så? Ja, men det går nog rätt så bra ett tag till. Faktiskt. Vi märker egentligen ingen större skillnad produktivitetsmässigt. Vi har ju, man kan väl säga som så att de som jobbar i produktionen, om vi tittar på sajterna, de är ju i produktionen liksom, och jobbar. Och vi har en väldigt låg sjukfrånvaro faktiskt på våra sajter. Vi har nog rekordlåg sjukfrånvaro uppe på sajten i Getinge, konstigt nog. Men det är ju anledningen till det också, va? I och med att det finns ju en social distansering. De flesta tjänstemän sitter ju hemma och jobbar. Men det gör ju också att de blir väldigt produktiva i hemarbete. Men det är klart så att vi det behöver är inga kontor i framtiden? Nej, det tror jag nog inte. Jag tror att de har absolut, vi har behov av kontor också. Det som kan vara frustrerande om just det här med hemarbetet, alla mår inte riktigt bra av det. Det ska man ha respekt för. Vissa tycker det funkar bra, andra tycker det är en pina liksom, att jobba hemma. Och just att träffa sina kollegor, att komma ut och att bryta av liksom, mellan fritid och jobbet liksom. För vissa passar det bra, andra passar det mindre bra. Men det vi har sett nu den här krisen, de här 2 månaderna så far, och kanske tidigare också när Kina då stängde ner inledningsvis. Det var ju att de här supply chains funkade inte. Nej. Kan vi ha ett sånt här system i framtiden där vi är beroende av en enda leverantör som finns på andra sidan jordklotet? Nej, det tror jag inte vi kan. Utan vi får ju titta på hur vår försörjningskedja ser ut. Det är ju en del i den här riskhanteringen framåt. Liksom, att titta på leverantörer som har ett footprint som är produktion i flera olika marknader. Så man inte bara har liksom, förlitar sig på en marknad. Sen är det en problematik i detta. Det vet vi också att väldigt mycket av elektroniken idag kommer från Kina. Liksom. Det har ju blivit så över tiden att mycket av den typen av komponenter har ju idag tillverkats idag i Kina. Och även om vi kan försöka säkra vårt leverantörsled så har ju de i sin tur leverantörer och underleverantörer. Det är ju hela vägen ner till liksom, vi kallar det tier 2, tier 3 och tier 4. Liksom. Så även komponenter på ett kretskort kommer ju någonstans ifrån. Så att, och det finns ju inte oändligt många tillverkare. Liksom. Så att man får, ska man säkra hela det så är det ett gigantiskt jobb. Ju. Men det är absolut någonting vi måste fundera på. Det är ju att ha en bra balans i hur vi får vår försörjning. Liksom. Och vi har ju traditionellt haft väldigt mycket regional lokal försörjning på Geting. Så vi har inte märkt av så mycket av detta faktiskt, problematiken. Det är egentligen transporterna som har varit problemet. Företagen har liksom i mångt och mycket snurrat liksom komponenttillverkning. Men transporterna har blivit fördröjda.
inte minst från Asien då. Det var ju mycket som var på båt och liknande. Alltså där är ju ett flöde hela tiden. När detta händer så det tar ju en 8-10 veckor sen märker vi liksom. För då slutar ju inflödet. Så det är ledtiderna på för det är ungefär ledtiderna på båt över till Europa då från Asien. Ja. Okay. Det har vi också märkt från handelskammaren i våra kontakter. Det var när vad heter man stängde ner borta i Kina så då tog det ett tag och sen började det rulla. Och då stängdes det ner i Europa och sen började det om igen. Så det här med digitaliseringen, nu har du pratat om nya Skype-möten och Teams-möten och så vidare. Kommer vi överhuvudtaget att flyga i framtiden eller behöver ni det? Eller ni kan ju köra allt remote? Eller? När vi är ett globalt företag så att jag menar, det är klart att vi kan göra mycket digitalt och mycket via video, men det fysiska mötet liksom är ju, går ju inte, det kan vi inte vara utan liksom. Sen är det säkert vissa bitar som vi kan bli bättre på att köra digitalt på video, men att som för mig själv liksom, så längtar jag att komma ner till sajterna nu. Jag var ju där ofta innan, kanske kommer jag inte vara lika ofta. Längtar sajterna efter att du kommer hit? Ja, det gör de faktiskt, det gör de. Jag fick den responsen idag att vi ser fram emot när ni kommer hit och ni kan säga allt det positiva jobbet vi gör liksom. För det är också ett sätt att vara där, det får du inte via video och länk liksom, på det sättet. Du kan inte gå ut enkelt i produktionen och prata med folk liksom, och jag menar, det är ju det. Mycket produktion handlar ju om att man samarbetar och jobbar i team. Sen kan vi säkert bli effektiva på hur vi reser liksom, i hur mycket i frekvensen, men att resandet kommer att bestå, det tror jag absolut. Vi har ju handelskammaren, vi har jobbat under våren väldigt mycket med vår omvärldsanalys, med vårt visionsarbete. Och det har ju egentligen varit en extremt spännande och lärorik tid att göra det. Och vi är nu färdiga med vår omvärldsanalys, och där kan man säga att det finns ett antal saker som vi tror behöver göras för att man ska vinna framtiden, för att säkra. Och det är egentligen fyra områden som vi pekar ut. Och som, det första är ju det öppna samhället, den frihandeln, den öppna handeln och så vidare. Det blir helt plötsligt, den har vi tagit för given, den känns ju inte så självklar längre med tanke på stängda gränser och så vidare. Det andra är ju naturligtvis infrastrukturen som sådan. Nu pratar vi inte bara om vägar och järnvägar utan också om 5G och sådana grejer. Där vi tidigare i Sverige alltid har kunnat lita på att allting har fungerat, att man får ström och så vidare. Det är väl lite si och så med det har vi tyckt då, och därför är det ett andra området. Ett tredje område, det är ju yrkesutbildning där vi har väldigt svårt att hitta kvalificerade medarbetare på många plan. Och det fjärde är ju det som vi många gånger missar i Sverige, det vill säga att regionalt ser förutsättningarna väldigt olika ut. Hur det ser ut i Getinge, det skiljer sig väldigt mycket från Södertälje eller från Umeå eller Göteborg. Och det där har man inte alltid förmåga att förstå i Stockholm. Och sådär. Så det är de fyra punkterna som vi tycker att vi har fångat det. Eller är det någon punkt du skulle sakna i det här resonemanget? Nej, men det tycker jag är fyra bra huvudområden att fokusera på. Alltså, klart, infrastrukturen är jätteviktig, öppenheten är viktig. Vi kommer fortfarande beroende av komponenter som kommer utifrån. Vi behöver resa, vi måste ha access. Nu kan vi till exempel ta bara det här fallet med Nederländerna som inte tillåter svenska. Vi har ju en sajt i Nederländerna. Det känns konstigt. Vi vill ju att det ska vara en öppenhet till exempel, precis som ni driver också. Och sen det här med infrastrukturen är ju jätteviktigt också. Att vi har liksom närhet till att kunna flyga, att vi har bra transporter till och från våra sajter. Och att de regioner där vi verkar är attraktiva liksom, för folk att vilja flytta till liksom, att det är enkelt att kunna kommunicera liksom, från eller komma till sajt och liknande. Och så just det här samarbetet med högskolan och yrkeshögskolan, och vi har ju Halmstad nära oss ju, och där är ju ett tajt samarbete mellan sajten och högskolan ju. Och också för lärling, vi har ju lärlingar inne på våra sajter i Sverige. Det är ju alltid positivt ju. Det är ett sätt för oss att kunna liksom få folk i under utbildning i jobb direkt, och de får en ersättning för det, och sen så är det ju oftast är de jätteduktiga, då kan de ju fortsätta liksom jobba hos oss. Vi tar svetsar till exempel, då har vi ju väldigt mycket svetsaktivitet uppe i Getinge, och då har vi ett bra utbyte kring de bitarna. Är Sydsverige attraktivt? Jag menar, du kan jämföra med andra regioner. Ja, men det är väldigt attraktivt Sydsverige skulle jag vilja säga. Det är bra kommunikation och det finns många intressanta företag. Det finns det är väldigt många små företag. Jag menar, om vi nu tittar bara på våra lärosäten så har vi många universitet. Har vi inte nu liksom inom 2 timmars radie liksom. Så att det är ju något vi gärna vill lyfta fram ju. Och jag vet, när jag var på Baxter var det något vi väldigt mycket lyfte fram inom en stor koncern liksom, som Baxter var, att Lund är intressant, Lund kan man satsa på liksom.
Så att absolut. Men om det ändå, det finns ju naturligtvis brister i det här. Om du fick önska dig 2-3 saker som skulle förbättras i Sydsverige. Vad skulle det vara om du är liksom, om du var finansminister och alltså det är ju, infrastrukturminister i ett och så, tåg, så det här vill jag göra. Tåg är ju viktigt ju. Och det funkar inte bra. Nej. Jag tycker alltid när man är ute och reser med tåg, England, Frankrike, så går tågen bra liksom. Det är fräscha tåg, de går i tid, de går snabbt och är ju absolut ett alternativ till flyg. Jag tycker varje gång man hoppar på ett tåg i Sverige så är det något problem liksom. Och är det inte som man själv har problem så hör man någon som man ska träffa eller ens barn som är ute och reser och det blir problem och man får byta till buss någonstans längs med vägen. Det är ju inte 2020 riktigt alltså. Vi borde kunna vara längre komna just när det gäller eller att kunna resa effektivt med tåg, faktiskt. Så det är ett... Det är tåg tycker jag, det är viktigt. Infrastrukturminister fixar till det här. Ja, om du var finansminister, vad skulle du göra då? Ja, om jag hade varit finansminister, det är jättesvårt att uttala sig. Det kan jag tyvärr inte uttala. Den hoppar jag. Den hoppar du, precis. Ja, ja. Du, den här Sverigebilden, den känns ju som den har förändrats. Vi valde en strategi för att bekämpa coronan och andra länder har valt en annan. Har du märkt det i din verksamhet? Nej, men det är väl klart att de är lite, när man pratar med kollegor i andra länder så undrar de lite grann vad som händer i Sverige. Klart. Och de berättar om sin verklighet och vi kan ju bara titta oss runt omkring hur vår verklighet har sett ut. De har ju upplevt en kraftig nedstängning. Men vi har ju liksom, det har ju varit någonstans mitt emellan, ju, tycker jag. Vad som är rätt eller fel, jättesvårt att säga. Men jag tror samtidigt har vi ju ändå kunnat hålla igång samhället. Ju. Läste någonstans idag eller hörde idag att liksom vår ekonomi har inte backat lika mycket här som den har gjort i andra delar. Vilket kanske då är positivt. Men det är klart, vi får ju se i slutändan vad det har inneburit. Ju. Ja, det kommer säkert, som hade rätt. Ja, det kommer säkert att ta 2-3 år innan man kan med facit i handen kan sitta och säga. Men det här att vi inte kan komma till Danmark. Det är ju lite synd. Ja. Nu öppnar ju Tivoli. Ja. Jag tror de öppnar idag, eller till helgen ska de öppna. Så det är klart att man hade varit pigg på att åka till Tivoli. Men vi får väl bida vår tid. Ju. Vi får väl... Jag har ju danskarna här istället. Ja, vi har ju de här, precis. Men har du någon förståelse för den danska politiken som stänger igen på det här viset? Nej, det har jag nog inte riktigt. Nej. Jag tycker att det är liksom inte en, det är ju ingen röd tråd i det, va? När man själv låter sina medborgare resa in i Sverige och sen så är inte svenska välkomna till Danmark. Jag kan tycka det är lite konstigt. Jag menar, vi ser att Tyskland öppnar upp för svenska att komma och danskarna godkänner att vi reser igenom om vi har liksom ett papper på att vi har bokat något hotell neråt. Men nej, jag kan inte riktigt förstå den linjen. Det kan jag. Ja. Jag tycker speciellt om man tittar här i södra Sverige så har vi ju egentligen ingen större smittspridning. Den är ju faktiskt mindre än på den danska sidan. Och det har jag försökt förklara bland annat för den danska regeringen hittills med ganska magert resultat. Vi får väl se vad det är. Det är lite synd. Det är en lite negativ signal faktiskt. Det blir ju lite grann, jag menar, vi har ju bron och vi vill ju knyta samman de här regionerna. Och det blir ju fel på något sätt när sånt här händer ju. Och när vi börjar liksom kontrollera bilar på väg över och det byggs liksom de här typen av hinder emellan oss. Det känns ju inte bra. Jag kan tänka mig liksom att det försvårar på många sätt. Det är intressant. Alltså, om vi hade backat ett år i tiden och så hade man spelat upp den här resonemanget som du gör för. Och jag dessutom hade lagt till att 650 000 spanjorer är bötfällda för att de har lämnat sina hem utan tillåtelse från polisen och så vidare. Då hade folk förmodligen skakat på huvudet och sagt att det här är ju inte, det är inte rimligt. Så det kommer inte att hända. Vi har ju en stabil demokrati och öppna samhällen och sånt där. Är inte det en liten varningsklocka att man kan förändra det normala så väldigt fort? Ja, det går fort, ja. Ja, men det är det. Absolut. Och att vi inte är förberedda på det. Och det går väldigt snabbt, liksom. Så att det är ju svårt att planera, liksom, framåt. Det skapar en osäkerhet. Om vi skulle riskplanera framåt nu, till exempel, så vad är det vi ska planera för? Vilka scenarier ska det vara som skulle kunna hända, liksom? Det är klart att sånt här försvårar ju. Det gör det. Men ja, vi får väl vara flexibla liksom och ställa in oss på att saker och ting kan hända. Men man vill ju att Europa ska vara öppet ju. Det är därför vi har Europa, att det ska finnas en öppenhet ju, och att människor och varor ska kunna flöda fritt emellan ju.
Att det inte hamnar i de här situationerna när vissa länder börjar stänga ner liksom, och förbjuda andra att resa in och resa ut. Så det var väl inledningsvis en ganska lamt EU som tog tag i det här. Ja, men ja. Det känns som att de har spottat upp sig lite grann. Ja, jag tror det, va? Och fått fart på sin verksamhet. Mm. Så att, det var väl vissa länder som tog initiativet själv, men sen fick nog det här med att man märker ju av till exempel komponenter att man hindrade vissa, vi hörde ju om Mölnlycke och deras ansiktsskydd till exempel som inte kom ur liksom. Ja, först var det Kina och sen var det resten av EU också som har hållit på material, sjukvårdsmaterial, och det är väl inte okej. Nej, man hade de här exportförbuden som man införde. Det, precis. Men om man tänker på framtiden här nu, om vi försöker spana bortom corona när det nu är, om det är ett år eller två år, när vi är normaliserade igen, om vad nu det är. Mm. Om du börjar med det, vad är det som inte kommer att vara normalt efter den här, det vill säga vad kommer skilja sig från hur det var före corona, efter corona? Mm. Jag tänker ur ett företagsperspektiv. Är det några speciella saker du ser? Det här kommer det inte att se ut som det gjorde tidigare. Nej, resandet kommer ju påverkas ju. Det kommer det göra, absolut. Jag tror att sättet hur vi tar seriöst på riskplanering och riskhantering kommer ju också, den förväntansbilden är där. Liksom. Vi kan inte hantera det som ett dokument liksom, vid sidan av längre. Utan nu vet vi om liksom, vi kan eventuellt råka ut. Så just den här riskhanteringsbiten, den måste vi ta seriöst. Och det är, där ligger ju leverantörerna det också. Ju. Att vi liksom säkerställer att vi kan ha en försörjning fortsatt. Mm. Även om vissa länder stänger ner. Liksom, eller att inte transporterna fungerar. Tillgången till personal. Jag menar, vi såg nu till exempel i Frankrike när skolorna stängde ner, så var det ju väldigt många av vår personal som var tvungna att vara hemma ju, för att passa barn. Den hade vi inte kunnat lista ut innan. Liksom. Det är svårt att planera. De är inte själv sjuka. Mm. Familjen är inte sjuk, men de måste vara hemma och ta hand om sina barn. Hur planerar vi för det? Liksom? Hur kan vi ha en flexibilitet i vår verksamhet för att kunna ställa om? Liksom? Mm. Hur kan vi snabbt få in annan personal då, till exempel, och skola in dem för att kunna producera istället eller hjälpa till? Va? Och förbättra egentligen uppkoppling och sättet vi använder digitaliseringen. Liksom. Ja, vi till exempel hör ju nu från våra kunder som ju ofta är stora läkemedelsbolag att av flera anledningar så vill de gärna inte alltid ha oss på sajt. Ju, om vi ska underhålla deras maskiner eller vi ska göra service. Utan de vill ju på något sätt vi ska bli duktigare på att koppla upp oss mot dem liksom, för att kunna liksom, göra detta remote. Och det är likadant när vi har maskiner i vår produktion, att de vill inte komma till oss kanske. Har ni kunskapen att göra det här idag eller? Nej, det har vi faktiskt. Vi har gjort rätt många sådana redan. Vi kallar det för något som heter remote FAT, och det är factory acceptance test. Mm. Innan har det varit alltid så att kunderna har kommit till oss, de har testat sin utrustning och sen har de godkänt den, och sen så tar vi och packar och skickar den till kundens sajt. Ju. Mm. Men vad som händer nu är att de kan ju inte resa, men de behöver sin utrustning. Då pratar vi utrustning som är avgörande för att de ska producera läkemedel och vaccin och fortsätta sin forskning och utveckling. Så det kan inte vänta. Liksom. Vi kan inte vänta ett halvår. Och då måste vi göra det via länk och video. Så att det är också någonting vi måste bli bättre på att erbjuda. Och vi har gjort det nu i framgångsrikt i uppåt 15 olika case faktiskt. Där kunden har suttit på sin sajt och vi har suttit hos oss, och sen har vi kopplat upp oss och sen har vi testat utrustningen tillsammans. Och sen har vi kunnat frisläppa det och de kan fortsätta arbetet på hemmaplan så att säga. Den där tror jag vi kan se också ett skifte liksom, att hur vi kan erbjuda. Och den som kan det här kommer att vara vinnare. Alltså. Ja, det är den som kan göra det. Bland annat det, man ska kunna mycket annat också för att liksom vara attraktiv för den typen av kunder. Men det är ju en bit i det, att hela tiden hänga med i deras utveckling. Mm. Och de är ju, globala läkemedelsbolag är väldigt duktiga. Mm. Vi kan titta på som Astra till exempel, som ligger långt fram i forskning och utveckling och utveckling, alltså sina processer och allting, processutveckling. Och de driver oss också att bli bättre hela tiden. Mm. Så att, och det är klart att vi måste kunna ställa upp på det. Mm. Mm. Är vi duktiga på det här i Europa jämfört med andra världsdelen? Svårt. Det vill säga, är framtiden i Europa eller är vi på... Ja, men det tycker jag. Jag menar, vi har väl alla möjligheter att kunna ställa om och möta upp till de kraven, tycker jag. Vi har ju inom Getinge, vi är ju fantastiskt bra produkter. Vi kan bli bättre på att digitalisera dem och både våra tjänster och produkten i sig. Liksom. Där har vi nu. Där är vi kanske lite långsamma. Liksom. Produkten är fantastisk, men vi måste göra den mer, vi måste liksom göra den mer uppkopplingsbar. Mm. Och där har vi kanske inte haft lika mycket fokus på innan. Så det är ju
det är ju absolut möjligt och det håller vi på med också. Många gånger har man känsla av att vi är väldigt duktiga på innovation i Europa, men när vi ska kommersialisera det och framförallt när vi behöver support av samhället i form av tillstånd, i form av ny infrastruktur, snabba utbildningsinsatser och så vidare, då är vi väldigt långsamma. Mm. Delar du den bilden? Det är svårt att uttala mig om det. Jag tycker vi har väldigt bra samarbete med liksom alltså myndigheter och liknande. Vi har ju sett under den här pandemin att vi har ju fått väldigt mycket stöttning av myndigheter till exempel. Mm. I form av att vi har ju en samhällskritisk, vi har ju blivit kategoriserade som samhällskritiska, vilket gör att våra transporter har ju flutit fantastiskt bra. Liksom, att vi har ju kunnat hålla bort mycket av de problemen. Så att jag är inte tillräckligt mycket insatt i den biten, men jag kan säga att under den här krisen så har ju det ju fungerat väldigt bra. Ju. Om det är någonting som är isolerat, det kan jag inte uttala. Men det har funkat bra nu i alla fall. Vi har fått mycket support och attention i det här läget i alla fall, vilket är bra. Medarbetare är ju avgörande för att det ska fungera. Är det lätt att hitta de medarbetare man vill, tycker du? Nej, inte alltid. Nej. Inte alltid. Speciellt inte innan den här pandemin. Och nu håller vi på att titta. Nu vet vi om att det finns mycket kompetens ute. Och vi rekryterar ju fortfarande i vissa fall och vissa discipliner och kompetenser. Så nu är vi ju igång och tittar. Ju. Vad har vi där ute? Det är automationsingenjörer, det är liksom svetsare och liknande. Sånt som vi hade extremt svårt att hitta till innan. Liksom. Robotingenjörer och liknande, det var ju nästan omöjligt att hitta. Innan då. Så du menar att det är inte utan att en kris ibland kan vara lite bra? Kan för då kan man upp lite. Kan det göra, få lite flexibilitet i systemet. Det kan det göra, och vissa kanske uppfattar det som att Geting är ett intressant bolag att jobba på, de är inte så konjunkturkänsliga. Mm. Kommer sådana här kriser så är det jobb på Geting. Mm. Liksom, att vi kan manövrera oss igenom liksom, den här typen av kriser. Så att, och vi har intressanta produkter. Jag tror någonstans att där i den katastrof som har varit och är med pandemin, så kanske det kan vara vissa sådana bitar som lättar upp det lite för oss att kunna hitta den kompetensen. Jag hörde en beteendevetare som beskrev de olika generationerna, man pratar om X, Y, Z, säkert känner du igen, och som då menade att för de allra yngsta var det här blev ett brutalt men kanske behövligt uppvaknande. Att helt plötsligt så ställs det krav på att du ska göra någonting och inte bara levereras det du önskar dig att få. Delar du den bilden eller? Ja, det kan jag nog dela. Det kan jag nog dela. Det är varje generation har ju sin utmaning. Ja. Och det är väl inget snack om att ungdomarna idag kräver ju någonting annat av sina arbetsgivare kanske än vad man gjorde tidigare. Liksom, och att de förväntar sig någonting annat. Och det är kanske lite mer vad kan företaget ge till dem snarare än kanske tvärtom. Liksom, alltid. Men det måste vi ju vara duktiga. Det är ju bara ett faktum. Ju. Mm. Det måste vi ju hantera. Ju. Mm. Och jag menar, så tänker ju många i den generationen. Och vi vill ju vara liksom en attraktiv arbetsgivare, så vi får ju anpassa oss ju till hur gör man den kategorin produktiv och duktig och följer med företaget utvecklas ju. Så att det är ju ingenting att streta emot. Nej, liksom, vad är utmaningarna för att locka den här kategorin? Nej, men jag tror det ligger lite. Vi har ju ett väldigt starkt mission liksom, är att vi räddar liv liksom, med våra produkter. Jag har själv alltid jobbat i den typen av industri och alltid haft en dragning till det här liksom, att det finns en patient och det finns faktiskt någon där bakom som den produkten du tar fram utvecklar och producerar och säljer, att där är, den kommer till nytta liksom, den räddar liv. Jag tror det kan vara någonting som vi kan liksom använda för att attrahera folk till Geting i förlängning. Liksom. Och men sen är det också att kunna möta upp det här med att kunna vidareutvecklas i företaget och inte komma in på en position och sen alltid stanna där. Jag tror att ungdomar idag vill ju kunna utvecklas. De tröttnar kanske snabbt att vara på en plats och vill liksom utvecklas till någonting annat. Så där måste man också kunna nyckla upp och erbjuda möjligheter. Och vi är ju ett globalt företag, så vi kan ju erbjuda möjligheter globalt. Och sen är det ju hemarbete, det här vanliga liksom, vilken typ av möjlighet har man till att vara flexibel liksom, i sitt arbete. Mm. Mm. Men vad skulle du säga, har de varit för bortskämda, de unga, eller? Jag tror nog inte kanske att vi i Sverige är lika bortskämda som många andra kulturer. Det finns kanske länder som är ännu värre liksom, när det gäller att vara bortskämda. Nej, men det är väl varje generation har ju sin utmaning liksom. Och det är klart att
Är de så mina tydliga? Barn är ju ganska bortskämda, man nu tänker så. Det är klart att de kommer vara jobbiga när de kommer ut i arbetslivet och kommer vara krävande ju, på ett annat sätt. Jag var ju kanske mindre krävande än de menar jag kom ut. Jag var ju väldigt tacksam för mitt första jobb och liksom hur man då har jobbat sig sen igenom och hela tiden liksom kunnat, vad kan jag bidra med och hur adderar jag värde liksom. Kanske dagens generation känner lite annorlunda att vad kan företaget göra för mig liksom, att de har, men det kan ju också på det beror lite grann hur ekonomin utvecklas, hur är arbetslösheten och liknande i framtiden ju. Men visst, det finns ju några stora orosmål även om vi ska prata om framtid och möjligheter, så det är inte utan att populismen och protektionismen och som någon kallar post-truth, det vill säga det här med fake news, att om det inte passar så då hugger jag till och säger att det där är inte sant och så struntar man i det. Hur ser du på det? Är det någonting Nej, som... men det är inte bra. Nej, det är inte bra. Vad ska vi göra åt det? För var ligger sanningen liksom till slut? Va? Vem är det som far med sanning och vem far med lite liksom icke-faktabaserat? Och det är ju ett problem, absolut. För det blir väl liksom lite grann också kanske en... Alltså kan ju vara någonstans mellan grupper och mellan tillgången till information. Jag tänker bara sånt där som en tidning till exempel, en tryckt tidning. Som vi hade för om man nu snart, vissa lägger ju ner den tryckta tidningen och allting händer på nätet, så går vissa in på nätet, men inte alla som har råd kanske med ett abonnemang, och då kan de inte läsa tidningen. Var får de då sin information ifrån? Så det kan ju bli en klassfråga ju. Så att det är jag uppfattar ju som att i den svenska stora dagstidningen, där hittar man liksom bra fakta liksom. Det är underbyggt och där finns liksom en logik. Så kan man tycka vad man vill om åsikter, men det är ju ändå liksom underbyggt av fakta ju. Men om färre och färre får tillgång till det och fler får de här sina uppfattningar från ett annat håll, då blir det ett problem ju. Men tendensen har ju varit att unga människor de är politiskt intresserade, men inte partipolitiskt intresserade. Nej, det känns som att partipolitiken på något vis, om inte, det har naturligtvis inte spelat ut sin roll, men har definitivt tappat i förtroende. Var kommer näringslivet in i en sån här resonemang? Behöver näringslivet ta ett större samhällsengagemang? Eller? Ja, men det tror jag alltid. Det har ju... Så har man väl alltid känt liksom att vi som företag har ju ett ansvar ju. Och speciellt gentemot de unga ju. Och där har jag ju även sen tidigare alltid brunnit för det här, hur kan vi liksom vara ute i skolor till exempel, hur kan vi uppmuntra till det här med matte. Matte är ju, för mig är det liksom centralt liksom, att kunna räkna liksom, det, och liksom, för att då få ungdomar att sen vara intresserade av till exempel matte och fortsätta läsa matte och bli de här duktiga liksom, utvecklingsingenjörerna eller duktiga medarbetarna som vi vill ha. Jag tycker att vi som företag har ett jättestort ansvar där. Och det var ju någonting som jag fick med mig också från Baxter till exempel. Och det var ju det här CSR-arbetet och det sociala ansvaret på olika plan. Liksom. Hur man jobbar med det. Va? Att det är någonting man ska ta seriöst. Liksom. Också som en signal till sina medarbetare, men också mot samhället i stort. Och det finns ju bra initiativ kring detta och eldsjälar som driver den här typen av jag vet, smart matte 1 till exempel, som är väldigt bra ju, som är ute i skolorna och där vi som företag är med ute liksom och berättar om vår verksamhet och varför är det viktigt med matte och liknande. Så jag tycker absolut att vi kan ta en större del av det liksom. Man backar tillbaka flera årtionden så fanns det ju tunga företagsledare som var profiler och uttalade sig i samhällsfrågor. Cavalli Björkman, P.G. Gyllenhammar, Werthén och Nicolai och så vidare. Men det finns egentligen ingen sån profil i dagsläget som har synpunkter lite brett över, är det bra eller dåligt? Eller saknar vi sådana? De saknas väl alltid. De är ju profiler liksom. Jag menar, vi har ju själv vår huvudägare Carl Benet. Han syns ju ofta liksom. Och det är ju alltid... Men han är ju nästan lite en utav undantag som bekräftar regeln. Rune Andersson, det är ju några stycken som är ute liksom. Och det tycker jag är positivt liksom. För de kan ju... De är ofta väldigt väl pålästa kring sina frågor liksom, och kommer med sunda liksom, inspel. Jag tycker det är väldigt trevligt att se hur liksom, företagsledare engagerar sig just i politiken. Liksom. Någonting som påverkar alla vår vardag. Så det hade jag gärna sett fler, liksom, fler profiler som steppar upp. Så det finns säkert många som kan göra det. Ja. Men det kanske, jag vet inte, det är kanske lite dagens miljö som gör att det inte är så många. Det är för tufft. Nya för kommer upp. Ja, precis. Du granskas allt du har gjort. Du har kört för fort en gång så kan du inte bli infrastrukturminister eller någonting sånt där. Och sen har du ditt brand och jag menar de, ja,
Det kan vara olika saker som gör att inte liksom man når igenom på samma sätt. Ingen aning faktiskt. Men du som ju verkar också utanför Sverige, är vi, en del av det här är lite konflikten. Man skyr ofta konflikten. Vi är ju ganska konflikträdda i Sverige tycker jag. Ja, men det är vi. Hur ska vi komma till rätta med det? Hur liksom, kan vi få lite dynamik, lite spänst i debatten, lite synpunkter som sticker ut och som berikar? Ja, det kan vi absolut få. Det är ju allt som stort som smått liksom, att utmana varandra lite mer. Och jag menar ju, att utmana varandra behöver inte betyda att man är ovän liksom, utan det kan vara ganska konstruktivt. Jag tycker själv om att utmana min ledningsgrupp och utmana organisationen i mångt och mycket. Ibland ställer jag saker på sin spets och i frågor som kanske är uppenbara eller så liksom, bara för att öppna upp en diskussion. Du ser om de vaknar helt enkelt. Ja, se om du vaknar om någon är med och sen just för att få igång en diskussion liksom, att det är högt i tak liksom. Det sista du vill, det är ju liksom en grupp av människor som inte säger någonting eller bara jag säger eller liknande. Du vill ju, vi mår ju alla bra liksom, av att ha lite jobbigt ju liksom. Det får inte vara för enkelt. Inte för enkelt. Nej, jag tror att mycket utveckling ligger i frågasätta liksom, till en viss grad. Det måste ju ske med liksom lite vördnad, man kan inte bete sig hur som helst. Men ändå att man det är hälsosamt att faktiskt ifrågasätta varandra. Liksom. Vi har ju en tydlig konflikt i Sverige och det är ju den mellan Stockholm, centralmakten och vi utanför här. Ja. Det är helt uppenbart, om jag får tycka till, att man i Stockholm har en bild av verkligheten och den bilden försöker man då, med den bilden ska man navigera landet och så införa ett antal olika åtgärder som man tycker fungerar. Och det där är väl lite si och så. Vad vi inte tänker på, det är ju att vi har en av världens mest centralistiska system. Frankrike är väl mer centralistiskt, men i Sverige där fattas alla besluten. Skulle vi haft ett eget skånskt sydsvenskt parlament som fattar egentligen alla besluten kring de här frågorna eller om infrastruktur, om de här grejerna som påverkar den regionala utvecklingen? Eller kan vi förlita oss på riksdagen? Om jag 349? Hoppas att vi kan förlita oss på riksdagen och att vi har representanter i riksdagen som vi har valt in. Som du ser inte helt övertygad ut om jag ska vara helt ärlig. Nej, men det är väl klart att regionalt styre är väl i vissa frågor är säkert kanske föredrar ju. För att man är närmare liksom, till sina medborgare. Men sen samtidigt vill vi ju inte heller ha för stor byråkrati liksom, i det stora. Man får ju hitta en bra balansgång där. Vi har våra kommuner, vi har våra regioner och vi har våra liksom, statsmakt. Så att, men kan man hitta en ny form för det så absolut. Det är ju inte fel. Jag menar att man kanske, det kanske ser olika ut i Skåne kontra Stockholm liksom, och vilka behoven är. Liksom. Här nere har vi kanske ett behov av att närma oss Köpenhamn liksom, och ja, hänga tajta ihop där liksom. Då kanske det skulle se lite annorlunda ut. Sen förstår jag ju att Stockholm gärna vill ha kvar oss liksom i att styra över Skåne som ett sånt fantastiskt landskap. Eller Sydsverige, Halland också. Och sen 1658 då. Så ja, precis. Nej, men det är ju sådana, jag vet att det driver ni bra, den typen av frågor för oss här nere i Sydsverige. Så att det har vi, det är Ja, vi upplever ju många gånger att man har alltså verkligen ett perspektiv som är mycket baserat på vad som sker i Stockholm och utanför. Men när det gäller framtiden, du är optimistisk eller? Absolut, mycket optimistisk. Och hur kommer det se ut om 10 år? Har du en bild över hur Sydsverige kommer att se ut, hur världen har utvecklats? Ja, jag tror nog att världen det här med handel kommer fortsätta och utvecklas ännu mer. Jag tror att vi kommer någonstans drivas mot att ställa om och bli mycket mer fokusmiljö liksom, de här frågorna. Det kommer ju uppenbarligen liksom bli ett faktum liksom, att vi måste ställa om. Jag tror det är mycket positivt för Sverige och Sydsverige liksom också i den kontexten. Ja, danskarna är ju drivna liksom, och kan vi göra häng på dem och de är duktiga liksom, och hela medtech-industrin och life science-industrin liksom, så är det en väldigt positiv framtid för oss faktiskt. Jag menar, det tycker jag nog. Jag är positiv och det som är viktigt, det är ju liksom kunskapsbasen lite grann. Vi pratat infrastruktur, den känns ju som, ja, men det är liksom pengar som ska in och så bygger man liksom snabbspår och så fixar vi till det. Men det här med skolan är ju jätteviktigt. Ja. Alltså skolan är ju central ju liksom. Och nu fick vi ju lite igen på det här med PISA-resultatet, att var det så bra som vi framställde. Liksom. Alltså detta är ju ingenting vi ska försköna liksom, statistik, utan vi måste ju ta tag i detta. Det är extremt viktigt, för har vi inte kompetensen så kommer vi in, då blir det inte bra liksom. Då blir det inte bra. Så den tror jag man ska inte underskatta, skolan liksom. Den.
Så att, och där tror jag vi kan hjälpa till som företag också, kanske mer än vad vi gör idag. Ja, ja, en del är det som vi har pekat på, den yrkesutbildningen, där du har en lärlingsutbildning, där företagen går in och anställer någon till en ganska begränsad lön inledningsvis, och sen ordnar man utbildning så att man kommer in. Det finns de länder som har det fungerande, jag tänker på Tyskland och Österrike, de har ju också betydligt bättre matchning. Så att säga. Men jag tror vi ska, om vi tittar framåt, vi ska vara rädda om våra företag, vi ska ta hand om företagen liksom, både medelstora, små och stora. Liksom. Vi kan inte bara förlita oss på turism. Liksom. Och det ser vi nu vad som händer, utan vi måste ta hand om de här företagen liksom, att växa dem. Och sen i sin tur föder det väldigt mycket besöksnäring och det föder liksom underleverantörer och liknande också i regionen. Så, att, så det är viktigt att vi liksom har kvar den här basen liksom också. Mm. En positiv syn på framtiden mitt i detta corona-elände. Vi tror att vi har receptet på det. Vi pratar om, du pratar om infrastrukturen, vi pratar om kunskapen, utbildning. Öppenheten att med det så kommer det att kunna gå alldeles utmärkt för oss. Du, en sista fråga till dig, Niklas. Är det någon fråga som du önskar att du hade fått? Vad var den vore den frågan då? Och den sista frågan på din video naturligtvis. Vad hade du svarat på den frågan som du själv får formulera? Alltså det skulle ju kanske då vara hur har jag upplevt liksom den här pandemin arbetsmässigt privat. Liksom. Fråga dig, hur har du upplevt den här pandemin arbetsmässigt och privat? Alltså jag kan ju säga att jag har haft jättemycket att göra under den här pandemin faktiskt. Jag har haft väldigt mycket arbete. Jag har rest mycket mindre. Jag har rest ständigt tidigare. Det var inte en vecka utan att jag var på Kastrup både ett par gånger i veckan. Och nu har jag liksom inte rest på väldigt länge, vilket gör att jag får mycket mer tid att vara uppe på sajten i Getinge. Jag har erfarit hur det är att jobba med mobilt bredband kontra fiber. Liksom. Mobilt bredband funkar inte liksom bra. Inte där jag håller till i Malmö. Konstigt nog, mitt i Malmö så är där en svart fläck där jag bor. Liksom. Så att det funkar inte alls. Men fiber funkar bra. Så nu har jag förstått att det är det som gäller. Liksom. Bra. Man måste ha bra infrastruktur även hemma vid. Annars funkar det. Det låter som handelskammar faktiskt. Ja, lite så. Jag måste komma loss med detta nu. Liksom. Ja, det tar för lång tid att få fiber installerat faktiskt. Det tar väldigt lång tid. Så att där kan vi snabba på. Nej, så att det är en annorlunda vardag. Men spännande. För jag tror samtidigt att detta kan vara någonstans någonting vi ska absolut ta lärdom av. Liksom, på flera plan. Mm. Och sen ska vi ta någonting och göra någonting bra av det. Liksom, så kommer det gå stärkt av det här. Stort tack. Tack. Det var ju mycket kloka synpunkter, spännande, intressant att höra och dessutom en syn på framtiden som är mer optimistisk än de flesta har när man har läst tidningarna. Och till er som har följt det här så kan jag bara säga att vi återkommer. Vi tror att vi kommer att kunna presentera ett stort antal intressanta personer som har kloka synpunkter på framtiden och som säkerligen har en större optimism för våra möjligheter än man får om man bara läser dagstidningarna. Tack så mycket för att ni lyssnade. Ha det bra och hej!